Ta ner den där. Är den tillbaks nu igen? Ta ner den där på semester! Semester! Stäng av. Stäng av. Nej, det är inget som jag vi kan kalla det semester. Det är minisemester. Mini-vacation. Weekend. In weekend. In weekend. Pre-midsommar. Allt för viktigt. Du måste hjälma allt. Vad mjukare du kör på. På sväng. Jag spände dem ju som fan igår. De här är ju inte spänt. Ja, men du skulle ha känt igår, då kunde, kunde jag stå så att de nuddar hjulet. Jaha. Max skulle ju kunna svikt till det. Fast det kanske är när den har gått till sig lite mer att du kan addera lite tryck. Jag tyckte det var god nu. Jag väger inte som dig heller. Nej, men det alltså... Jag tror inte det spelar stor roll, du såg hur mycket man kunde filma benen. Shit. Spiror. Oh, jävlar vilka spiror. Vilka jävlar. Det här är whisky med monster. Häll i lite whisky. Dra en whisky monster då. Jag kan köra en vänster höger. Så är det en whisky monster. Du måste ju röra om den i munnen. Monstern tar över mycket, det är så jävla mycket socker. Ta monstern först. Skulle du kunna testa det här? Spola om den i munnen. Mm. Skulle det funka? Men jag har en aning en röker den här så att den blir lite... Jag tror den skärs en del med monstern. Skärs? Det går ju ner. Det är samma färg. Men man skulle inte märka om man hällde i. Nej, jag ska inte förstöra plantation. Tack, Lucke. Alltså, Jofa, en... Lukas Kimber, ta en applåd. Jag tog fan shoot. Shoot out. Jofa, ska vi flyga lite drönare? Bli och kliva på dem... Shoot from the hip. Bli och kliva på de starkare kalibrerna sen. Absolut. Det är det du kräker. Vi skulle inte ta fram sprit. Ah! Men jag tog med den ändå. Man vet ju alltid hur du kan sluta när man är med. Fan. Jag har ju aldrig fått min Insta med. Har du inte? Nej, kan vi få den typ? Här. Alltså, typ här på min hand. Typ här. Typ så här. Aj. Ja, vi hörs då samma. Känns samma. Life is in a stream. The ocean call for you. And me. Still I'm in this game. Klockan är just nu 007 007 007 Där har vi den.
007. Vad är det betyder? 0 minuter jobb, 0 engagemang. 0 motivation, 0 arbetsmoral, 7 lunchraster. Stäm in på dig. Per. Jag sitter och äter en liten egen jordgullhasch. Jag har inte frågat någonting. Men det menar jag stör inte. Men det är väl också tips. Ja. Som jag har fått fick lära mig för ett tag sedan. Gärna. Om du äter pannkakor. Mm. Vill du veta det godaste tillbehöret som finns med pannkakor? Inte låt mig lyssna. Alltså ingen, alltså det är rätt konstigt det tillbehöret. Ja. Eller alltså, ja, sådär. Marmelad. Nej. Du ska ta pannkaka och så ska du ta en citron och klämma ut citronsaft och så tar du lite socker. Svingott. Det är som att ananas och doppa i salt. Ja, nej, det är gott. Ja. Apelsin och doppa i salt. Men det ananas blir ju typ. Men körs nästa gång ni steker pannkakor, köp en citron och så tar ni lite socker och så klämmer ni. Nästa gång jag steker pannkakor, det kommer ju aldrig hända. Men då får du komma hem till mig. Fan. Jag steker fan pannkakor typ nummer en gång varannan vecka kanske. Nummer 2. Och nummer 3. Ja, tack. Nummer 4. Och nummer 5. Vad var jag? Mm. Ja. Du. Ja, det där. Det är jag vill inte vara med. Det låter det är riser. Tjena. Exakt. Nummer 1. Nummer 2. 4. Kan du visa lagren här för macka? Kan du visa dina 11 mackor du äter eller? 1. Åh, vilket jävla... Samma är ju mackkungen. Det är ju... Mackkungen. Vad är det? Smör, sylt, ägg och sen ostskiva. Vad fan? De har högt i spelet. Ja, det är det käka 11 mackor i frukost. Ja. Många mackor blev det? 4 mackor. Fan. 7. Ett halvt ägg. Rickard måste gå någon typ av äggkokarkurs, tror jag. Ja. Det är tur att han ska äta 9 korv. Berätta vad vi ska göra idag. Jag vet faktiskt inte riktigt vad vi ska göra. Det enda jag vet är att vi ska på någon typ av dagstur på fjället. Men sen är jag ingen aning om vart vart vi ska eller hur långt vi det ska gå. Det var väl 5 mil vandring? Ja, runt. Jag har tvek med den. Runt 5 mil vandring tror jag att jag. 5-10 mil hörde jag. 2 mil hörde jag. Ska inte överdriva. Ja, men jag tror fan en mil i alla fall där det var. Ja. Rickard är taggad. Ska det tydligen vara någon vattenfjäll där som man... En laguna. Och så är det vackert väder då. Ja, det kommer det bli kan bra. Ju bli bad eftersom att det är väder. Kommer bli bra det här. Stäng av det så man kan prata där bak. Hör du min nya låt? Stäng av den jävla kameran! Vad sa du? Stäng av! Vad var det du sa? Stäng av! Det är verkligen! Är det låst? Den gav ifrån sig ett ljud. Kameran! Den där borta. Den är inte låst. Den är stängd. Vilket jävla var det? Vilket jävla var det? Du känner lite sexig. Ja, det är du väl jämt. Eller hur är Lina? Vad heter fallet vi ska till? Fetchefallet. Nej, det var ju inte Fetche. 2 mils vandring med Per. Ja, Fetchefallet där vi var när det var vinter. Ja. Det var då du satt och tuggade chili och oliver. Just det. Fan, vilken jävla dröm det var. Myntingkast. Vad fan, är det nya klätterdosen eller? Jajamän. Har vi med foder? Fast vad kirrepp? Ja då. Men, kör du täcka skottskydd på? Ja. Man gör ett litet lås på... Det ett jävla liv på Per om vi glömmer maten, liksom. Har vi med maten? Det vill jag som är mest trygg i det, för jag är väl den enda som kan springa fram och stripa älgen.
halva. Ser ni? Långt är det kvar. Ja, nu har vi nyss börjat stigningen. På ungefär 2000 meter kanske. Ska vi gå ungefär i 4 timmar framåt nu då? Klockan är runt 10:30. Så vi, ja, vi kör väl några bikter på vägen. Stanna till lite. Stanna till och dricka lite vatten och käka lite oliver. Kör hårt. Kör hårt. Awesome to be cruel. Fast cars don't appeal to us. We run things, don't talk it through. And every day is a victory when we don't have to wait. And no patience, it's a death dance. We ain't got nothing to lose. Staring up is what we do. Behaglig vandring hit faktiskt, det var inte... Vad tog det, en timme? Det var inte svårt alls, ja men ungefär. Så nu ska vi fortsätta, vi ska följa... Strömmen. Följa strömmen upp och så kommer vi till ett lite större fall. Ja, jag myrar på skon. För det var lite upptaget här på grillplatsen, så vi tänkte vi dra och kolla vidare lite innan lunch. Ja. Can find some of the most dangerous animals in the whole world. Här är tigern en dumma jag håller på. Jaha, fan. Tror du vi skulle upp? Tror du vi skulle upp på berget? Åh, oh, nej, blöd. Åh, oh, shit. Åh, oh, klev rätt ner i ett surhår. Vänsen. Vad händer nu, Lide? Ja, för att vi ska ta oss över till... ja, vad ska man säga? Till grillplatsen när vi hade tänkt grilla sen så måste vi bada lite. Det här ser ju fan livs. Kom igen nu, Fegis. Säg att jag kastade över dina skor. Vi kommer inte över. Kommer inte över. Då måste jag börja på. Jag kan gå bor här. Ah, Mira! Fan vad ont jag gjorde. Fan vad får myra det? Måste gå här med som en ström eller? Ja men det är ju roligt för bloggen. Det är lika kallt. Aj! Har de bits myrorna? Ta med den samma. Ja, här! Aj. Jag antar att man vill ha båda händerna fria för man burkar. Ja, en kamera. Det är bra, Per. Kom igen. Oh shit, Johan. Det är ju 60 dollar.
Ja, det var kul, det är klart. Det var ju inte alls halt. Nej, men kallt. Ja, lite. Jävla fiktigt. Nu ska vi se om lungen efter två tar sig över. Ja, alltså din jävla kalv. Åh, vad djur innan för tröjan. You made it. Did it for the club. Det är jävla äkta alltså. Vart du räker den här gången? Här. Shit, det är en näckel i bäcken. Rickard! Hur går det? Fruktar det där. Bara kvar så där i kistan, hur känns det? Nej, man skulle behöva ha ett bad. Du vet inte så mycket. Det är det. Vad bjuds det på? Bjuds på lite Barbados rum. Aj, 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 aj. Det finns ju en stor spelare man ska tacka för den här i alla fall. Vem är det som bjuder på den där då? Ingen mindre än Lukas Kinberg. Titta, den här är min bil av någon jävla anledning. Hur är det med nageltrången? Ja, vad händer nu då? Lukas, han är på Bali, så han kan inte hänga med. Vad händer nu då, Didde? Ja, vi ska bara sitta här och softa och köra lite drone-foto på vattenfallet. Får prata högt. Va? Prata högt. Seriöst? Ja. Ja, vi ska sitta, sitta här och ta lite lugnt då! Kanske köra lite med drönaren på vattenfallet och nu, ja, sen ska vi ner till badplatsen och ta ett dop. Okej. Okay. Jag måste prata högt för vi har ett vattenfall i bakgrunden. Ja, men vi ses vid vattnet då. Ses där nere! Ja, men... Wow. Det är en jävla grunt. Shit. Ja, men lägg dig ner nu och så tar du några simtag. Vad gör du? Simma! Eller så lägger du bara ner dasen på stenen där och sen simmar du bara fast du ligger still. Ett. Han håller på att klimatisera. Två. Therese. Nej, det kommer inte gå. Jo, ta en simtur nu. Prova. Prova hur länge du kan simma tills Sanna måste livrädda dig. Nej, jag ger upp. Jag ger upp. Ingen. Han har ju svimmat nu. Focus is everything. Rickard, du också. Per Grylls. Oj! Per Grylls! Jaha, Per, hur känns det? Ja, det är kallt, men det är som vanligt. Det är kallt i den början och sen... på kroppen vänjer sig, då går det faktiskt helt okej. Jag kan ju inte säga att jag inte fryser. Kör lite ryggsim då, får jag säga. Va? Kör lite ryggsim. Simma till vatten. Jag vill inte dra in någon fotsten med foten. Du är ju sköldar ju. Ja, nu är det väder som är... Bana! Fy fan, det här är ju... Det här är ju thumbnailen igen. Kommer ju ångra mig om jag inte... Vart hoppade Kolla, du? Vart gick du? Jävlar! Gillen är Per! Kolla vad han lyser! Kolla! Lille nu går! Ah, vad var det?
Åh oh, ja, oh. ner! Ja, nu kommer kuken fram. Ner nu då bara! Är det djupt där? Åh! Oh, ja. Oh, nu går det ju att hoppa! Åh! Oh, nej! Nej, fy fan! Simma bort dit och kolla om det går att hoppa! Ja, långt och försiktigt! Tänk att du är en jävla! Det är en jävla syn det här! Här. Jävla vad röd! Här, ja. Ni är fast! Mycket vatten! Oh, bra! Balans, fokus! Spiderman! Tungan! Tack! Nu är det värd en grill hemma hos ja. Rickards place. Det kommer bli trevligt. Lite kotletter. Vi ses där då. Karia var. Ja, vi ses hemma. Tja. Åh, oh, hej! What's up everybody, Josef Linder här och välkommen till Riot on Tour! Vi är i klubben nu och vi ska laga lite mat. Här har vi lagt köttet på marinad. Vi ska ut i det fina vädret och grilla snart. Oh shit, vem fan är det som du? Vem fan är det som ni alltså? Häng med. Här har vi suttit och chillat lite, druckit lite öl. Skatat. Här har vi då grillen. Det är här vi kommer tillaga käket sen. Nej, okej. Okay. Oh shit, det klippte. Vi ska faktiskt grilla. Stabilizer. Och det är Samuel Sjöd som dagen till ära lagt köttet på marinad. Stor applåd! Det var jag som köpte köttet. Kan du berätta lite om vad vi gjorde sista delen på vandringen idag? Nej, men jag tänkte att vi tar en löptur ner så vi sprang ju sista milen hem då. Faktiskt. Vi gick i fyra så vi... Totalt gick vi 3 och tillbaka, men vi sprang igen. Ja. Men det var ju härligt. Ja, men det var ett lätt löppass här på lördags eftermiddag. Blev det något bad på dig då? Ja, det blev... Det var doppa. Doppa lilltån. Didde låg fan i en kvart ungefär. Ja, det gäller bara... var tvungen att ge kroppsvärme för att få tillbaka Didde. Det gäller bara att komma in i rätt... Rätt fokus och rätt kroppstemperatur så klarar man av vilket kallt vatten som helst. Det låg ju fan igen. Jag har fan inte att prenumerera. Kan vi få 10 000 fucking likes? Fan vad likt det är Anis. Alltså kroppsform och allt. Det är samma som är Anis. Tänk om Jofa och samma för barn, då blir det ju Anis. Ja, men vi ses vid grillen. Ja. De vill vi ha. Eller... Tjena. Vloggen. Glöm fan inte att prenumerera. Hyfsad glödbädd kan jag säga. Prenumerera, jag tror. Släng en like på den här videon och glöm inte att prenumerera. Får vi 10 000 likes så kommer Didde hoppa från taket. Får vi 10 000 likes så drar det tåglig fel. Får 10 000 likes så kommer Didde hoppa från taket. Så. Det här är min nya typ av favoritöl. Kommentera i kommentarsfältet vilken som är din favorit. Håll med till paradpilsnen, ja. Oj. Blir det 10 000 likes, då blir fan en till tågluff, alltså. Ja. Får vi 10 000 likes? Jo, fan. Det är det jag har sagt det. Får vi 10 000 likes, så blir det en till tågluff. Blir det 10 000? Kan vi få? Vill ni se en till tågluff? 10 000 fucking likes! Och så glöm inte att prenumerera på kanalen och trycka på den lilla ringklockan här, eller här, eller här, eller här. Skina varm, eller? Ja, nej. Jag var på väg, dum jävel. Oj. Det här är den stora biten. Nummer ett. Man kanske inte ska ta den stora. CIA. Den stora biten är den jag har tagit en tugga av. Är det här Jens briller eller? Ja. Shit. Shoutout till Jens. Här har vi då Rickards delikatess. Tack. It's our time, gentlemen. We're gonna dance footloose upon the earth and carpet some fucking DM. We are about to die. Salute you. Imbibe. Skål. Salut. Nej.
Det var jag sa fel. Jag sa ditt fel, men det var ändå bra. Man skulle öppna och kolla på honom så strössla över den. Strössla med själva fel. Ja, då var vi framme vid desserten. Ja, kvällen håller på att lida mot sitt slut. Det har varit en fullspäckad dag med både fjällvandring, grillkorv, loser, Rickards riktigt bra matlagning. Men nu måste vi tyvärr tacka för oss. Jag hoppas ni tyckte att det var en bra video. Glöm inte att prenumerera, gilla. Så ses vi i nästa vlogg. Bryt! Hej då! Och så Jofa, kan ni ge oss 10,000 fucking likes? Så drar vi på tågluff igen. Hej då.